Hej alla och välkomna till en ny video. Fan, jag hatar, kan man säga något annat? Jag hatar det jävla, hej och välkomna till en ny video som jävla... Välkommen till... mig. Ja. Hej på er och välkomna till Jockes kontrollrum. Här inne står jag och försöker... Fan vad tråkig jag låter, det hör du. Här inne står jag och... Jag ser bara Gustav dig framför mig. Jaha, Bamse, nu kör vi. Jockes kontrollrum färdigt. Det här kommer bli så jävla bra. RP-vik tillbaka. Japp. Det är ju så här att jag försöker hjälpa till er så mycket som möjligt. Nu när det är liksom... tiden börjar bli ganska knapp. Det börjar bli ganska så... Det är mycket att göra tills det är färdigt. Och Jocke och jag ska flytta upp här uppe på övervåningen alldeles strax. Ja, egentligen på måndag. Ja, exakt. Vilket och, är 4 dagar. Det låter ganska orimligt att det är orimligt. Ja, det är orimligt. Men det är ju så här att Jocke och Jonna ska köra en ny serie eller en ny dokusåpa som heter Exposed, eller Jocke? Ja, vi får hoppas det. Och då har vi då känner jag lite att det ligger på mitt ansvar lite grann också att faktiskt hjälpa till så mycket jag kan. Den här veckan då, nu ska jag mig också nästan. Den här veckan som har gått har faktiskt vi har haft alla barn, så vi har haft lite tid egentligen, men jag har försökt att ha det så mycket jag har kunnat i alla fall. Uppskattas. Jaha, då ska han såga här. Och då ska såga sten. Mm-hmm. Jag och Jocke är inte kända för att tänka så mycket innan vi börjar och handla så att säga. Så jag tänkte säga att nej, men vi kapar alla stenar inomhus för det är så kallt ute. Och sen är jag den av alla som gnäller på alla hantverkare att de dammar ner så mycket. Alltså jag är ju värst av allihop. Förlåt. Alltså nu är vi inne på den biten som är absolut värst. Det är 2 stycken vinklar och jag har gjort här en liten mall. Problemet är att det blir inte bra. Vet ni en sak till som är problem? Och det är att stenen snart är slut. Så nu får det liksom inte bli mer fel, för blir det så kommer vi inte ena klart. Jaha. Nej, men nu börjar jag få till det här faktiskt. Nu är det betydligt mycket mindre tätning här emellan. Här fick jag då rikta upp plattorna för de hade sjunkit lite grann. Och det är för att få en rak linje längre upp här sen. Ja, nu är det inte många plattor kvar. Nej, snart vi hann. Yes. Gött. Ja, vi kommer ganska långt här faktiskt. Vi har börjat sätta distanser här emellan. Ni ser här. Och sen ska det upp här upp. Och förbi här. Och så ska det här målas in sen så det kommer bli skitsnyggt verkligen. Det är lite pill för att det är olika mått vis överallt, så att det är jättekrångligt till det här, men det går faktiskt. Börjar bli lite stressad för att barnen ska snart hämtas och så ska vi hem och bygga färdigt deras sängar. Vi köpte nya sängar till dem igår här med, till Lias och Leo. Lias och Leo fick nya sängar igår, så de ska bli liksom klara. Sådär, nu var jag färdig för idag, för nu ska jag hämta barn nämligen. Jag har ju varit här nu både måndag, tisdag och onsdag. Idag är det torsdag och jag ska hit imorgon också, det är fredag. För det är så här nämligen att vi kommer inte hinna färdigt i huset. Det är alltså det är helt omöjligt. Det har kommit till så mycket och det har blivit så mycket ändringar hit och dit. Och folk som inte gör vad de ska och sådär. Så att vi ligger långt, långt, långt efter för att kunna flytta upp Jocke och Jonna. Så vi kan börja bygga på Exposed. Det kommer bli så här nu att det kommer bli ganska mycket vloggar härifrån tror jag på våran kanal. För att jag känner mitt ansvar som vän. Att mitt ansvar är då att hjälpa till och få i alla fall mina kunskaper. Alltså jag har inte världens bästa kunskaper, jag är absolut inte världsbäst. Men jag klarar av så pass mycket så jag kan hjälpa till i alla fall, och då gör jag det. Nu är jag dammig och nu ska jag vara duscha och sen hämta barn tror jag. Nej, det hinner jag inte. Vi åker inte barn först. Home sweet. Vilket jäkla liv det var här. Home sweet home skulle jag säga. Jaha. Här står du laga mat. Ja. Gött. Och jag har faktiskt fått en ny. Ja. Nej, inte du. Kaffebryggare. As. Nice. Så nu Lias. Mm. Så förstör du inte min kaffebryggare här. För då blir jag jätteledsen. Och jag tänkte säga att nu får jag egentligen komma hem. Och göra det jag ska göra. Grilla lite så ofta. Ta det lugnt och såna här saker. Nej, men då ska vi åka till Ikea sen. Ta massa skåp med Jocke också. Vill ni följa med dit?
Det får ni göra, alltså, kolla in i frilla. Vi är med haschtoppen på IKEA. Alltså, du är väng alltså, på riktigt. Vi är på IKEA nu i alla fall. En kompis till mig filmar, så det kanske blir lite så här. Shaky Stevens. Jag är så jävla sliten att jag håller på att dö. Ja, och jag är hungrig för att det var någon som ringde mig och sa såhär, kan vi köra till IKEA istället? Det var inte jag. Nej, det var Daniel faktiskt, men alltså, jag har någon sån här körningsko. Jag sa faktiskt till och med, ring inte Tobbe. Nej, vet du, nej. Och vet ni om en sak, han ringde faktiskt inte, utan han skickade sms. Har Jocke ringt dig? Jag bara, nej, varför då? Han vågar säkert inte, för att han hjälpt till så mycket. Vågade, jag ville inte, jag tyckte det var respektlöst. Jag ska ju inte. Nej, men det är som man här 20 grader. Jävlar! Det var ju fan ingen låda. Ja, jag blev fan livrädd. Förstår ni, Karl som blir ledd som diskmaskin? Det innebär att han diskar inte ofta hemma. Nej, men fan, det var ju dold. Det var ju så jävla James Bond-skit. Mm. Det här köket har jag osbyggt. Det är inte färdigt. Jaha! Vad säger du, Jocke? Made by Jos, eller? Ja. Jaha! Finns du med? Det där ser ju som en fucking vas. Den där. Det var en vas. Var det en vas? Nej, det är en till. Jag vet inte. Karaff. Skål. Nedsatt. 10 kronor. Fast jag brukar skåla med glasen. Ja, men nu är det dåliga tider så jag dricker direkt ur karaffen. Okay. Jag vågar inte. Tänk om det är andra som har varit här och slämmat på mig. Ja, men jag tror det är. Tatt en whisky eller någonting. Nej, men du, vad ska du ha nu då? Korgar. Korgar. Skåp. Skåp. Körv. Körv. Ja. Alltså, det är något sak. Det här är min dröm att ha ett sådär stort kök. Och kunna ha en köksös här som alla vill käka och allting. Det är svinnice. Men det var jävligt fula tallrikar dock. Vad är det fel på dem, Andreas? Made by Jos. Jag pratade med dig, Jocke. Va? Made by Jos, sa jag. Ja, jag gör det. Nej, men skämt åsido. Jag tycker verkligen att det är skitsnyggt. Tänk dig, här kan jag stå och laga mat så här, direkt, och barnen har alltid så jävla bråttom ska ha mat, va? Så kan jag liksom bara hälla upp maten så här, hälla upp maten här, och sen sitter vi ju oftast där, så här, och så kan man bara liksom, oj. Här har du unge. Ska du filma? Nej. Inte? Nej, ska filma. Jocke vet att jag ska filma honom här. Nej, nu. Nej, men alltså, vi säger bara så här. Ja, hopp, då har jag köpt en påse full med lampor. Ska vi åka hem nu eller? Ja. Alltså hur fan mår du? Jag älskar hur han håller påsen också. Babsan. Vad vadå? Är du någon jävla generaliserare? Kan inte killar hålla påsen så här? Jo. Va? Jo, vad är det för människa? Du behöver inte filma nu längre. Vad är det? Jag tänkte faktiskt visa Melissa min uppskattning och min kärlek till henne idag. Så jag har köpt en påsklilja här. Och så tänkte jag säga att jag skulle välja en fin kruka till det här också. Så jävla vackert, Tobbe. Eller hur? Ja. Vem som helst blir kär i mig nu. Kommentera alla som blir kär i mig nu med min påskliljeblomma med rosa kruka. Du borde köpa en sån till en kille också. Hej, okej. Men det är ju samma. Jag vet ju att Melissa skulle ha fått den, så det känns inte alls bra. Narcissus. Det låter som ett syndrom. Ja, men det gör det faktiskt. Mm. Okej. Okay. Ja. Vart har du tagit papperna från beställningen på alla skåp? Jag vet inte. Nej, och vet du om sånt då? Varutlämningen stänger snart. 12 minuter. Där borta? Ja. Vad är det? Vi löste det. Ja, till slut. Men nu ska vi bara till varutlämningen också. Nu vart det mörkt här. Vi hörs hemma sen. Ja, så har du förmedlat dansuppvisning. Jag får mina ryck ibland. Jag tänkte säga att jag byter dagar ganska ofta. Igår när vi kom hem från IKEA, vi var ju på IKEA ganska sent. Tanken var att vi skulle grilla och käka med några vänner klockan 6. Vi drog iväg 6:30 innan ens maten var färdig. Drog till IKEA, det krånglade på IKEA. Och det är tredje gången jag är på IKEA och varut liksom släcker lysande mun till vi där. För att vi tar så mycket tid på oss. Vi fick med oss allting i alla fall. Och vid 9 igen var vi hemma här och faktiskt kunde sätta oss och käka. Och sen vaknade jag i morse, skjutsade lite barn till dagis och grejer, och sen så redigerat den här videon.
Och sen tänkte jag att nej, men jag kör en liten dansuppvisning. För er som inte förstod det igår när jag pratade, så är det så här att Jocke och Jonas bygge är ganska hotat. Eller snarare så är det så här att Exposed, Nille Docksopan, den är hotad på grund utav att Jocke och Jonas hade tänkt att de skulle flytta upp till övervåningen redan nästa vecka. Och när de hade flyttat upp så var tanken att jag bland annat skulle hjälpa till och fixa i ordning hela undervåningen, alltså förbereda allting inför Exposed. Problemet är att är det inte klart där uppe, så är det ju helt omöjligt att liksom bli klara. Alltså tiden räcker inte till. Det är så här, dygnet tar 24 timmar som du vet. Jag har ju barn varannan vecka, eller jag har barn varje vecka, men jag har mer barn varannan vecka. Och det gör ju att jag blir lite begränsad i hur mycket jag kan hjälpa till, men jag har försökt väldigt så mycket jag kan. Men jag faktiskt har grejer att hemma också, för våran vägg som är byggd är inte färdig än. Det är lite stökigt så jag ska behöva städa, plocka ordning, rensa och plocka. Ni vet ju det. Men i alla fall, jag tänker göra under nästa vecka så gott jag kan för att hjälpa Jocke och Jonna i det här. Jag tycker faktiskt, om jag ska vara helt ärlig, att huset blir jättefint. Alltså det är... Alltså det blir ett wow-hus. Men det är så mycket att göra och saker och ting har liksom krånglat och blivit ändrat under resans gång. Vilket också gör då att saker och ting blir försenat. Och alltså tänk på att de har bott i renoveringskaos i över ett år. Jag förstår inte att de orkar, så aldrig rår sig dem. Hörrni, nu ska jag gå ner och fixa mitt skägg. För det är både ofärgat som ni ser, det är liksom lite rött. Och sen så är det ju fruktansvärt långt. Så nu ska jag kapa ner lite grann och färga det mörkare. För jag tycker det ser mycket bättre ut. Och så länge får ni faktiskt ha det bäst. Mwah!